Välkomna till Sledtracks TV. Idag befinner vi oss hos Octan och vid min sida har vi Erik som numera driver firman. Japp. Japp, och vi är här därför att Erik ska göra ett fruktansvärt kul äventyr nu i sommar. Berätta, vad är det ni ska göra? Ja, vi ska alltså åka vattenskoter från Trondheim till Lofoten. Wow, vilken grej. Ja, det ska bli riktigt kul. Hur många dagar är ni kommer vara borta och göra? Vi försöker göra det på 4 dagar. Ja. Vi har en vecka på oss, men 4 dagar är planen. Så får vi se om det håller. Okej, och ni startar från Trondheim hela vägen upp till Lofoten? Ja, det blir cirka 70 mil. Så 15-20 mil om dagen ungefär? Ja, vi räknar med det. Ja. Typ 20 mil om dagen. Och som Octan-ägare du är så har ju du självklart valt en Sido. Jajamän, vi kommer köra på en RXT300. Ja. Årets modell. Kul. Så den ska vi utrusta lite grann idag. Ja, exakt. Berätta lite, vad är det för produkter ni kommer sätta på maskin? Vi kommer sätta på högtalarsystem så man kan ha lite feelgood musik när man åker. Och sen kommer vi köra, det absolut viktigaste är väl plotten. Mm. GPS och plotter så vi hittar dit vi ska. Ja. 300 hästar, det är ju ganska mycket. Kommer ni göra någonting med motoreffekt eller något med impeller eller insug? Nej, vi lämnar allting original. Ja. Vi kommer att ta med oss 30 liter extra soppa. Ja, så det är lite linkfest. Ja, exakt. Ja. Och det är ju till att få ner bränsleförbrukningen. Vi kommer inte att använda 300 hästar. Nej. Utan det är till att köra lite lugnt. Men det mesta utrustning som BRP eller Sido har ska på den här maskinen, eller hur? Ja, den blir fullsåsad. Vad kul. Så jag hoppas ni där hemma är lika pepp som vi två är. För vet ni vad? Nu ska ni få se en riktigt fullsåsad Sido. Nu kör vi. Sådär då har vi kommit halvvägs med monteringen. Jajamän. Ja, och vad är det vi har gjort än så länge? Än så länge så har vi monterat fenderhållare. Vi har monterat en mast här som vi har byggt själva. Vi har utgått ifrån Sidos vattenskidspylon kan man säga. Och så har vi byggt en hållare här som vi har kamera på och så kör vi med lanterna. Ja. Och det är två GoPro-fästen, eller det är en 360-kamera som sitter högst upp, va? Ja, vi har en sån i toppen och sen kommer vi köra med en GoPro-kamera lite längre ner. Ni kommer helt enkelt få till jävligt bra filmmaterial. Ja, jag tror det. Jag är jävligt spänd på det där. Ja, men det hoppas vi på. Och vad är nästa steg i monteringen? Nästa steg nu, då ska vi montera högtalare. Vi kommer även att köra Garmin-plotten och ett extra batteri. Ja. Och därefter så är den mer eller mindre fullkittad. Ja. Ja, men då kör vi vidare. Vi gör det. Yeah. Yes! Äntligen! Maskinen är färdig. Ja. Berätta Erik, vad har vi gjort? Vi har monterat badstege, bränsledunk. Ja. Sen har vi satt dit den här pylonen då. Mm. Vi har även monterat ett extra batteri. Ja. För vi har ju ganska mycket elektrisk utrustning som kräver ström. Ja. Vad är det för elektrisk utrustning som vi har satt på här? Vi har satt dit en Garmin-plotter. Ja. Och sen har vi även stereon. Mm. Och vi har även ett USB-uttag där vi kan ladda telefonen under, under körningen. Sen har vi även satt dit fendrar på bägge sidorna. Mm. Och så har vi satt dit fack som förvaringskorgar som delar av facket här i. Så att man grejerna inte ska rasa omkring sig. Ja, det är mycket ni ska ha mer. Ja, det är ju det. Men det får plats i den här, eller hur? Det är enormt. Rimligt. Ja, det är ett enormt utrymme där. Ja. Och sen har vi även ett litet livräddningskit. Okej, jajamensan.
Så är det. Ja, och jag tänkte på dunken där också. Det lär väl gå en del sås på den här 70 mil långa resan. Ja, det kommer att göra det. Ja, jag förstår det. Men vi får hålla igen, alltså, ja. Så är det. Är det eco-mode som gäller då? Eller? Ja, det är det. Ja. Vi kommer ligga och köra. Vi hoppas att vi kommer ligga och köra runt 50-60 km i timmen. Ja. Hur känns det då att köra liksom en sån här fullkittad maskin med 300 kusar på inte ens halvfart? Ja, det går inte. Man försöker, men alltså, man måste gasa ur sig någon gång. Ja, ja. Så är det. Ja. Absolut. Man får göra det när man kommer i hamn. Så bara, ja. Ja, så är det. Kul! Det har varit jätteroligt från vår sida på Sleptrack att vara här och besöka er och se er skruva ihop det här monstret. Ja, kul och, att du kom. Ja, och jag hoppas ni tittare där ute har gillat vad ni har sett idag. Och så här vart slutresultatet.